Sundgren söker Bryan Massa på vänsterkant. Gör det bra. Går runt. Junegal kommer in i straffområdet. Och... Oh! Den är mycket bra avslut av Bryan Massa, nummer 9 i Väsby. Men här ser man ju tydligt med att Bryan Massa kan man inte lämna helt själv. Det lilla utrymme som han får, så han sylvass. Bra avslut av honom. Bra räddning av Bulut. Det ska man inte ta ifrån honom. Ja, man såg ju Bulut var på väg åt den ena sidan och bollen går in i andra sidan. Det förstärker det som du har sagt. En mycket bra anfall. Det börjar på högerkanten. Man vänder boll ut mot vänster och så byter man tillbaks till högerytten. Bryan Massa gör mycket, mycket bra, utmanar sin kille, kommer in i straffområdet, lägger in den och sen är bollen in i maskarna. Let's go.